Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam igen. Så vi ska börja med kapitel 5 i Matteus B och Matteus C. Sannolikhetslära och statistik. Varför går man igenom den här? Många elever kanske är inte så sugna att jobba med statistik. Men Skolverket säger så här. Begreppen sannolikhet, relativ frekvens, beroende och oberoende händelser. Det är den som vi testar, vi lärare, när vi gör det här. Metoder för beräkning av sannolikheter vid slumpförsök i flera steg, inte bara ett steg. Granskning av hur statistiska metoder och resultat används i samhället och inom vetenskap. Jag är säker att du har gått igenom sannolikhetslära och statistik i grundskolan, men här är lite mer avancerat om man säger så. Det börjar från väldigt, väldigt enkelt och sen man komplicerar saker och ting. Därför att du går på gymnasiet nu då. Okej, vi ska titta på några definitioner. Till exempel, i många situationer kan vi inte förutsäga exakt vad som kommer att hända. Det är därför vi har statistik. Ibland kallas vi för chans eller risk. Det beror på vilken sammanhang man använder. Vilka risker eller hur stor risk att den kommer att explodera typ. Så använder man risk. Eller vad det är chans att jag vinner. Okay, so. Men i matematik så använder vi ordet sannolikhet. Okay, vad är sannolikhet? Okay, vad är slumpförsök? Istället att kasta tärning är exempel på slumpförsök. Om vi bara kastar tärningen en gång kan vi inte veta resultat. Om vi däremot kastar tärningen många gånger kan vi till exempel förutsäga att vi får en 4 ungefär en sjättedel av kasten. Okay. Så det är slumpförsök. Många försök är det. Möjliga utfall. Här är det exempel. Förlåt. Det här är många exempel på slumpförsök. Kasta en mynt. Det är det. Kasta med häftstift. Ta en lott. Kasta med tärning. Det är de som är exempel på slumpförsök. Vi har möjliga utfall. Några exempel på möjliga utfall är. Till exempel vi kastar mynt. Så får vi antingen krona eller klave. Kast med häststift, möjliga utfall är antingen den går, spetsen är uppe eller nere. Om vi tar en lott, det finns två möjligheter bara. Vi får en nitlott eller vinstlott. Det beror på hur många är nitlotter och hur många är vinstlotter. Så hittar vi sannolikheten där eller chansen att vinna eller förlora. Kast med tärning. Vi pratar om sexsidiga tärning här. Så har vi 6 möjliga utfall. Alltså vi kanske ibland får 1, ibland får 2, 3 och så vidare. Okej. Okay. När vi kastar tärning kan till exempel få ett udda resultat. Till exempel 1, 3 och 5. Den heter den händelse. Okay. En händelse H, stort H. Där som ni ser kanske så. Kan bestå av ett eller flera utfall. Händelsen och det resultat vid kast med tärning består av 3 av de 6 möjliga utfall. Så finns det. Så om man svarar på vad är sannolikheten att man får udda. Man skriver oftast så. Alltså sannolikheten att det är av en händelse är. Skriver en P och sen parentes H. Så när man skriver sannolikheten att det är udda. När man kastar en tärning. Så får vi att det finns 3 möjliga. Gynnsamma heter den. Ja, gynnsamma händelse av 6 möjliga. Eller 1/2. Sannolikhet nu då. Som jag har börjat säga någonting. Är chansen. Okej. Okay. Sannolikheten en krona är 0,5 eller 1/2, alltså 1 krona av 2 möjliga. I Sverige har vi börjat, eller har vi fortsatt att använda P. Det är på engelska, kommer på engelska probability. Probability. Jag tror det finns också i den här. Just det. Tänkte väl det. Så definitionen sannolikheten för händelse H är ett tal från och med 0 till och med 1. Alltså från och med.
Så om det alltid inträffar, är det 100%. Sannolikheten för händelser som aldrig inträffar är 0%. Oftast händer inte sådana. Det är mellan 0 och 1 hela tiden. De flesta händelser i världen i alla fall är mellan 0 och 1. Till vardag ser vi ibland chans eller risk som jag har gått igenom istället för sannolikheten. Okej, det första delen av den här är den klassiska sannolikhetsmodellen. Så om ni kanske kan kolla nästa video så går jag igenom det.